Sverige kommer gå in i en lågkonjunktur nästa år. Det här spår Konjunkturinstitutet i sin senaste prognos. Anledningen, säger man, är att hög inflation, stigande räntor och fallande tillgångspriser kommer att pressa hushållen som så får dra ner på konsumtionen i höst och i vinter. Man spår också då att inflationen kan gå upp mot 10% vid årsskiftet och att det blir dubbelt så höga energipriser som förra året. Frida Bratt, sparekonom på Nordnet, är med oss. En analys på den här pessimistiska prognosen får vi ju säga då. Vad skulle det innebära om Sverige går in i en lågkonjunktur i höst? Ja, men jag tror att det blir egentligen bara svart på vitt det som många redan känner i sina plånböcker. Alltså, vi har ju tagit ut ganska mycket i förtid av den här dystra analysen. Den här analysen säger ju faktiskt att svensk ekonomi går ju bra, men det är hushållen som är väldigt dystra och pessimistiska på grund av att priserna ökar så pass mycket, räntorna kommer stiga, man håller hårdare i plånboken. Så att vi har ju, alltså det scenariot är ju redan här, men nu är det ju också då svart på vitt i den här rapporten, kan man säga. Så att, ja, det innebär en lågkonjunktur, ingen djup lågkonjunktur kan man väl säga. Och det man kan säga också om den här rapporten är väl att den innehåller ganska stora mått av osäkerhet. Så att man säger då, Sverige går in i lågkonjunktur, inte jättedjup, men det finns nedåtrisker. Det vill säga, man hoppas att inflationen faller tillbaka, men det är ju osäkert om den gör det. Så att allt bygger ju på att den verkligen gör det. Ja, precis. För det är ju en prognos. Och hur säker är den? Kan det bli ännu värre än vad de spår? Ja, det kan det. Och det är också vad Konjunkturinstitutet säger. Att det här är osäkert. Det bygger ju på att råvarupriser och energipriser faller tillbaka. Det börjar man se tecken på redan på den globala marknaden. Men då vill det ju till också att det inte blir fler nedstängningar på grund av ny smittspridning. Att inte kriget eskalerar ytterligare. Så det är många faktorer då som ska stämma för att det här verkligen ska slå in. Det vill säga att inflationen faller tillbaka och att Riksbanken då inte behöver fortsätta höja räntan från 2%, utan att man stannar där. Men behöver man fortsätta höja räntan utöver de här 2%, då kan det bli ännu tuffare för hushållen som slutar konsumera ännu mer, och då går Sverige in i en djupare lågkonjunktur. Så vilka verktyg finns till hands här då? Dels för att då göra så att inflationen faller tillbaka, men också överlag då, går det att hålla sig ifrån en lågkonjunktur i höst? Ja, dels är det ju det, så inflationen, ja, då är det verktyget som ligger närmast till hands. Det är ju penningpolitiken förstås, den som Riksbanken för just nu. Och då är det ju räntehöjningar som står närmast till bud. Så då hoppas man ju att man inte behöver höja för mycket. Så att man för in Sverige i en djupare lågkonjunktur än nödvändigt. Men sen så pekar man ju också på att det finns utrymme för finanspolitiken att agera här med olika typer av reformutrymmen då för att stävja det här lite grann. Och det, vi har ju ett val i år som valrörelsen drar igång och hettar till, och vi får fler vallöften än någonsin. Men det kanske viktigaste är då att vi får strukturella reformer på plats och inte bara de här ganska kortsiktiga vallöfterna som kanske riskerar att spä på inflationen faktiskt, snarare än att hjälpa Sverige ut ur en lågkonjunktur. Mm. Om vi tar ner det till var och en person så att säga, som kanske sitter med en ångestklump i magen nu inför den här prognosen. Vad är dina bästa råd? Vad kommer det innebära för hushållen och för privatpersoner? Jag tror att det är klokt att redan nu se om sin elkonsumtion och sin energiförsörjning. Alltså det kommer att bli en jätteviktig fråga för våra plånböcker nu i höst. Alltså elpriset är ju redan högt, men det är ju i höst och i vinter som vi behöver värma upp våra bostäder. Då kommer det här kännas. Det pekar ju också Konjunkturinstitutet på då, att man räknar med dubbelt så höga elpriser i år som förra året. Så det kommer verkligen att kännas. Så redan nu så tror jag verkligen att man kan tjäna mycket på att se över, hur är uppvärmningen hemma hos mig? Vad har jag för effektivitet i den? Kan jag täta fönster så att det inte läcker ut värme? Kan jag dra ner på elkonsumtionen på något sätt? Sänka temperaturen under vissa timmar eller vissa utrymmen eller så? Alltså det låter väldigt konkret och kanske inte så viktigt i det stora hela, men jag tror faktiskt att det är det för den enskilde. Att man kan tjäna mycket på att se över det där redan nu. Det tror jag blir det enskilt viktigaste. Men sen också fortsätta vara en medveten el- kund, se över sitt elavtal
Och självklart också se över sin boränta och förhandla den ordentligt och inte bara acceptera räntehöjningar. För det är ju lätt för bankerna nu att motivera väldigt stora räntehöjningar. Där tycker jag man ska vara lite kritisk också och jämföra räntor ordentligt.